Grattis, VM-guld. Vad betyder det för dig? Väldigt mycket. Det är därför vi ställer upp och håller på. Jag menar, vi visste att vi skulle vara en av favoriterna kanske till guld. Och det gäller hårt jobb och det kräver mycket av oss. Så att, fantastiskt kul att kunna stå här nu. Om jag tittar på matchen igår så kom ni ganska rätt på det där. Ni till ledningen, ni ledde med ett par mål. Idag fick det bli lite annorlunda. Ni fick jaga lite mer där i början. Absolut, Schweiz är ett bra lag. Vi visste att det kunde bli så. Jag menar, vi visste att vi kanske skulle ha mycket puck och att de skulle kontra in några mål. Och, första blir lite strul framför mål och andra är verkligen som kontring liksom, när vi segar lite från byte. Så att, sånt kan hända. Det är gött. Ja. Och vad kände du där då, när det blev förlängning då? Vad tänkte du då? Förlängning, jag menar då är det bara för någon att kliva fram och försöka göra det där målet. Jag anländer på straffläggning, då vet jag att det liksom, då är det bara liksom att försöka hålla sig lugn. Ja. Ja. Och får vi bara visa upp guldmedaljen också? Så ja, tack. Det är gött. Hej.